Kommer till Sundsvall från Sollentuna, va? Tack, ja. Härligt. Nu ska vi åka lite skidor och se hur du åker. Och sen ska jag jobba hårt, va? Ja. Hårt arbete kommer löna sig, eller hur? Bra. Vi åker ner till den här starten där. Det som är startramp. Ja. Då får vi se hur det ser ut då. Mm. Varsågod. Här kommer skidskolan också. Skiskol. Härligt att se. Varsågod. Hur känns det? Det känns... Är det blankis? Ja, inte. Lite varsågod. Ja. Röda svängar. Nu ska vi se hur dina skidor svänger. Ja. Nu ska du få jobba helt själv. Och bara få dem att svänga på ditt sätt. Varsågod. Andra hållet. Yttre höft fram. Vinkla in i knät. Yttre höft fram. Bra. Så ja. Då blir det parallella knän. Mycket bra. Andra hållet. Yttre höft fram. Vinkla in i knät. Träna på att få parallella knän. Och höften ner bra. Mycket bra. Hur känns det här nu då? Känner du någon skillnad? Vad för skillnad? Mycket mer liksom, alltså de svänger inte och sen är det mer tryckbultar. Och det är inget svårt heller? Nej. Mycket enklare övningar. Ja. Bra, då kör vi vidare. Varsågod. En gång till. Yttre höft fram och vinkla in i knät. Lite fusk med yttre höften, annars bra. Mer yttre höft. Överdriv gärna. Bra. Bra. Jättebra, Anders. Hitta känslan, hitta positionen innan du åker iväg. Upp i kroppen. Och fram och vinkla. Bra, och så åker iväg. Upp och knä, vinkelträning. Ja, sitta ner, helt rätt. Det var andra hållet. Hitta känslan innan du åker iväg. Där ja. Och så åker iväg. Fram ordentligt, fram ordentligt. Så ja. Och svänger det på en gång. Bra. Positionsläge. Upp med handen. Och fram in i knäna. Knäna. Så ja. Bra. Varsågod. Noga i omväxlingen. Ja, fint. Höften först. Nu! Höft! Ja! Ja! Och nu! Och nu!